En kär kvar. Det är en kär kvar. Mark, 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 mark. Ja! Eller? Nej, det är en till. En till. En till. Och så får vi. Han spränger sig själv. Yes! Fan, jag tyckte att det stod... Eller jag tänkte inte på att det stod bara down på en. Warzone Victory 18. Nydligt. Hur fan, vi vann PC. Fucking won. Fan, vilken bra match. Kul att han lyckades så spränga sig själv då. Vi hade ju tagit 2-1 annars. Han var inte så bra, han stod där bara och vänt. It ain't over till it's over.